där hördes. Två kanske. De satt det. Okej. Okay. Ja, ett då. Då måste jag få två poäng. Thank you.
fin. Sí. Clack in. Undan befall egentligen. Ja. Han tyckte också det var. Oj. Dobro.
Nej, en bra spel. Ja, bra spel. Ja, bra spel. Där gick mitt öra. Ja, bra blås. Den lagfoul också så. Första trean. Stanna inte klockan vid mål. Den går hela tiden. Ja, men det är jättebra. Fortsätt sådär. Hitta där. Var med där nu. Vända dig grejer. Nu får vi kallas. Vilken kör. Vilken kör. Tjena hela tiden. Där ja. Super. Titta, titta, titta. Thank you.
Ja, men det var snyggt oavsett. Yeah.
Jag drar ut här. Må bra själv. Jag kan slå och dra med tre om man inte Nej. Nu klättrar vi inte. Be nu tjejer. Vänta, får vi gå förbi? Får vi gå förbi? Så, så, så. Bra, Gå, grabbar. Jag märkte inte. Det var gå. Dunka Ellen. Thank you.
Han hörs. Lisbeth!
Ha, ha, ha.